Vädret är vackert, vindarna smeker. Teletubbies kommer och leker. En. Två. Tre. Fyra. Fyra. Ja. Fyra. Ja. Teletubbies. Dags för Teletubbies. Tinky Winky. Tinky Winky. Dipsy. Dipsy. La la. La la. Po. Po. Teletubbies. Teletubbies. Säger. Hej. Hej. Tinky Winky. Dipsy. La la. Po. Teletubbies. Teletubbies. Jätteklar. Oj, oj. Vart tog Teletubbiesarna vägen? Oh!
Tinky Winky! Dipsy! Lala! Pooh! Oh, Tita Tita! Oh, Lala! Hey, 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 hey. Den här flickan heter Pia. Och den här pojken heter Ming. Och jag heter Kristin. Idag ska vi slå in saker. Först måste man ta ett papper. Jag ska slå in ett paraply. Jag måste rulla pappret runt paraplyet. Och sen lite tejp. Nu är jag färdig. Nu var det Mings tur. Han ska slå in en hatt. Han behövde en lång bit tejp. Nu var Ming också klar. Nu var det Pias tur och hon skulle slå in blommor. Hon var tvungen att rulla pappret runt blommorna. Hon behövde också lite tejp. Man måste vara försiktig när man slår in blommor. För annars kan de bli förstörda. Nu hade Pia slagit in blommorna. Nu hade vi alla slagit in våra saker i papper. Då ropar vi på vår kompis Daisy. Daisy skulle öppna paketen. Ett paraply. Och så fick Daisy ett till paket. Och det var en hatt. How did you care put the hat on? Daisy tycker att hatten var jättefin. Och så var det ett paket kvar. Och det var ju blommor. Daisy tycker om blommor. Thank you. Hej då, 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 hej då. Igen. Den här flickan heter Pia.
Och den här pojken heter Ming. Och jag heter Kristin. Idag ska vi slå in saker. Först måste man ta ett papper. Jag ska slå in ett paraply. Man måste rulla pappret runt paraplyet. Och sen lite tejp. Nu är jag färdig. Nu var det Mings tur. I got a hat. Han ska slå in en hatt. Han behövde en lång bit tejp. Nu var Ming också klar. Nu var det Pias tur och hon skulle slå in blommor. Hon var tvungen att rulla pappret runt blommorna. Hon behövde också lite tejp. Man måste vara försiktig när man slår in blommor, för annars kan de bli förstörda. Nu hade Pia slagit in blommorna. Nu hade vi alla slagit in våra saker i papper. Då ropar vi på vår kompis Daisy. Daisy skulle öppna paketen. Ett paraply. Och så fick Daisy ett till paket. Och det var en hatt. Daisy tycker att hatten var jättefin. Och så var det ett paket kvar. Och det var ju blommor. Daisy tycker om blommor. Thank you. En dag i Teletubbyland höll Nono på att städa.
Är borta? Ja, är borta. Oj, oj, är borta. Är borta. Är borta. Är borta. Är borta. Nej, nej. Är borta. Är borta. Är borta. Dumma Nonno. Doma no. Sätt. Nonno har gjort fint. Nonno gjorde fint. Ja. Duktig Nonno. Duktig Nonno. Duktig Nonno. Teletubbiesarna älskar Nonno. Och Teletubbiesarna älskar varandra jättemycket. Snäppa snö. Happy, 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 happy,
Dags att säga hej då. Dags att säga hej då. Dags att säga hej då. Hej då, Tinky Winky. Hej då. Hej då, Dipsy. Hej då. Hej då, Lala. Hej då. Hej då, Po. Hej då. Hej då, Tinky Winky. Hej då. Hej då, Dipsy. Hej då. Hej då, Lala. Hej då. Hej då, Po. Hej då. Det är dags för solen att nedåt gå och för Teletubbies att säga hej då. Hej då. Hej då. Hej då.